byte här för Malmö FF. Agon Matmeti tar av sig överdragskläden och får det sista från Daniel Andersson med instruktioner inför att kliva på. Ett offensivt byte på gång. Här blir det däremot varning. Ja. Jotun mot Blomberg. Och Jotun är också avstängd nästa match. Han har ju 5 varningar. Hans 6:e varning den här säsongen, Jotun. Det är mycket det för peruanen som går in hårt, riktigt hårt. Ja. Han går in hårt och armen är uppe, men det är ingen armbåge detta heller, utan det är en nick på träff på bollen. Så därför tveksamt, eller? Ja, jag tycker det också. Ja. Jag har ibland blivit kanske kritiserad när jag säger att man går upp med armarna högt. Mm. Alltså, det gör man när man hoppar, naturligt. Man tar sats. Du som kommenterar Fredo, att du vet ju, de tar sats riktigt på höjdhoppar. Och det gör man också i fotboll. Och det är ingen armbåge som man svänger ut. Sen träffar denna Blomberg för all del. Och visst, kommer hårt in så att... Jag kan ändå förstå domars synpunkt, men jag menar att när man går upp så gör man det för att komma högt och inte för att träffa någon. Och då är andra backen borta mot Kalmar för Malmö FF, både Jotun och Rasmus Bengtsson.